Det finns inget samtalsförbud, det finns inget förhandlingsförbud. Stefan Löfven står fri att samtala med vilka han vill. Denna sommar har vi också sett att Nooshi Dadgostar inte har något emot att samarbeta med Sverigedemokraterna. Hon har tappat alla principer för att avsätta en S-ledd regering. Och Nooshi Dadgostar kämpar väldigt hårt med att sticka sin egen offerkofta nu. Men politik, det handlar om gott tonläge, det handlar om samarbetsförmåga och det handlar om att göra upp i saker där man är nära varandra. För det är ju så politik fungerar. Vi är beredda att samarbeta med flest partier i Sveriges riksdag och gör det gärna framåt. Tack för det. Nooshi Dadgostar, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ju ett översitteri som det här visar. Annie Lööf ska bara få sitt. Alla andra ska sitta tysta i båten. Så kan det väl inte få vara? Det är självklart så att vi är olika politiska partier. Vi vill olika saker. Men samtidigt måste vi kunna sätta oss ner och tala med varandra. Det kan inte vara så att Annie Lööf på allvar menar att det är så här vi ska styra Sverige. Vi ska ha en statsminister som sitter uppe på ett torn och som tror sig veta ungefär vad partierna där nere tycker och kanske få igenom en statsbudget. Är det så Annie Lööf tänker sig att vi ska styra Sverige? Med pratförbud, nej till förhandlingar, nej till olika partier. Är det här framtiden för Sverige i Centerpartiets vision? Ser det ut på det här sättet? För det kommer inte att fungera. Det är mycket enklare att komma överens om man sätter sig ner och talar med varandra.